Hej och välkomna, hej och välkomna. Kör inte en morgonvlogg här då. Se en pidgeot, så jag tänkte nu är det dags att fånga den. Den är sjukt hög och de här är sjukt jobbiga att fånga. Oh, jag träffar första. Sjukt jobbiga att fånga. Det är högst jag mött, 1515. Det är, jag vet inte om jag kommer få den. Den är... Oh, två i rad. Alltså jag mötte den här i... Inte den här, men liknande i Gamla stan. Men jag missade varenda boll. Jag tror jag är mer koncentrerad nu. Den var perfekt. Great, sådär. Okej, nu är det min. 100% min. Nej, men... Wing Attack och Hurricane vill vi ha. Wing Attack, Hurricane. Steel Wing, Aerial Ace. Aha. Men... Ja. Det var ingen jättebra, men det är fortfarande en... Ja, fortfarande en pilot. Min högsta hittills. Grymt nice. Dratini. Hitta en candy. Nice, nice, nice. Nu är dessa stopp. Nej. Jag tänkte faktiskt passa på. Ja. Min cykel är kvar. Bara fånga den här. Passa på att berätta en grej. Det är bara att skicka iväg. Så jag fångar dig också. Jag börjar få ont om pokébollar och greatball. Nu har jag bara typ 11 pokébollar, 9 greatball och ja, typ 100. Aj, aj, aj. 162 ultra. Okej. Okay. Nu så får jag den, nu får jag den. Och gräs är då Cyndaquil. Och en här på de här tre så har jag sagt fel, så jag vill bara, det som jag säger här är inte i, jag säger fel namn och sådär. Så Alex Tona, hoppas jag säger rätt, han kommenterade och sa hur det skulle vara, och då har han skrivit här, han har en writer bakgrund som är asnice. Så det ser ni här att han skriver då att grässtarten är då Chigorita. Och det stämmer. Jag har kollat upp det. Och han har helt rätt. Så jag har skrivit här, tackar han när det stämmer. Ibland när man filmar så blir man ju helt så här. Man tänker bara på filmen och så glömmer man bort faktan. Men då är det alltså Chigorita som är gräs. Och eldtypen som han skriver är Cyndaquil. Så grästypen heter Chigorita. Eldtypen heter Cyndaquil. Och Totodile är vattentypen. Den så har jag fortfarande rätt på. Jag vill vara väldigt noga med att jag alltid ger er rätt information. Så jag tackar så mycket Alex för att du skrev och kommenterade. Jättebra. Jag kollar på alla era kommentarer och försöker göra det ni vill. Jag ska försöka göra ett öppna ett Pokémon-paket, eller typ kanske någon Pokepack Challenge, eller vilket meddelande nu att jag skulle försöka göra filma när jag liksom fångade rara Pokémon, och det ska jag också försöka göra, men det är väldigt svårt att hitta rara, alltså med den här trackern. Ja, jag ser om det blir lättare, men då har ni bara fått se mig bara fånga lite här på morgonen, lite morgonvlogg. En pidgeot är ändå grymt nice, jag har aldrig fångat en sån hög. 1515, det är, ja, jag är verkligen nöjd över det. Dock inte bra IV, men ja, fortfarande grym. Wing attack, bästa attacken, snabb attacken. Och sen bara fick ni höra lite rättelse om Gen 2 där, om de tre starter Pokémon. Så tack för kommentaren.
Vi ses i nästa video. Det var allt för Johans Pokémon Go. Likea, prenumerera. Ska vi ta det här stoppet. Vi åker vidare, fångar lite mera. Tryck på videon här nere och ha en fortsatt bra dag. Imorgon är det faktiskt lördag. Ha det så bra. Tja!